Och nu ska vi! Reagera. Lite sent, men vi hade lite tid att reagera. Kom 1 december här. IV, om jag uttalar rätt, med låten 11. Vet du vad 11 betyder? 11? Ja, precis. Det är bra. Vi kan engelska, så ser vi köket. Så vi ser vad vi tycker om den här nya tjejgruppen. Mm. Ja, eller är det lite eld eller? Nej, jag tror att det är typ programskärmen, tror jag. Ja. Och han har lite typ sån susan. Mm. Som jag förstår, IV är en ny K-pop-grupp som oss. Som att det här ändå är nya. Så att, ja. Deras första musikvideo. Som de haft sen de startade. Ja. Yes, och det stämmer ju så att. Ja, vad tyckte du, Marcus? Det var en bra låt. Och att man, ja, hur de dansar och hur de rör sig. Och så att, ja. Även om jag inte vet vad de sjunger om. Det har man inte gjort i spanska heller. Men. Nej. Men ändå tycker jag bara, fina sätter. Fin hund. Ja, så att, ja. Jag tycker verkligen om, ja, musiken. Mm. Du då? Jag tyckte om den musiken så att det är intressant tjejgrupp så här, och jag kunde hänga med. Jag får bara lyssna lite mer på den för jag ska kunna tycka om den rätt bra eller så. Ja. Vilket jag kommer troligen göra så att. Ja. Så att alla thumbs up. Alla tummen upp för gruppen. Eller vad säger du? Du har tummen ner. Nej, du. Jag har du. Nej.